Kreditkvaliteten är stabil och kapitalnivån starkast än någonsin under bankens historia. Visst har vi lägre intäkter, men det här drivs huvudsakligen, och jag skulle nästan säga endast, av den negativa ränteomgivningen vad vi opererar. Den negativa räntan som driver ner våra intäkter. Den tynger inlåningsmarginalerna och därför tynger den räntenetto. Det som kanske glädjer mig är att under andra halva året av 2016 såg vi en lite starkare intäktsklimat, och jag har också sett det här lite starkare intäktsklimatet fortsatt in till 2017, så åtminstone börjar vi året lite mer positivt än 2016. Kostnadsutvecklingen och kreditkvaliteten som jag redan nämnde har följt den prognosen vi gjorde för ett år sedan. Så det är på den fronten det väntar vi oss. Vi har ökade kostnader, men de här ökade kostnaderna speglar de investeringarna som vi gör och de investeringarna som jag har refererat till som ska göra banken en bättre bank till våra kunder. Och kanske det som gläder mig mest, givet den omgivning vi nu opererar, det är att vår kapitalposition har förbättrats med nästan 2 procentpunkter under ett år. Och det är 2 procentpunkter efter att vi kommer att då betala dividenden som jag tror att hoppeligen ni godkänner. Och vi har en avkastning på eget kapital på 11,5%. Så sammantaget leder allt det här till att styrelsen idag föreslår en ökad utdelning till 65%. Vi känner oss, jag som ledning och styrelsen, vi känner oss trygga att givet omgivningen, givet det här resultatet, är det som vi kan göra. Jag tycker det känns otroligt bra, riktigt bra, att stå här idag framför er och säga att vi inte bara har klarat att öka dividenden, men att vi har en finansiell ställning som ger oss handlingsfrihet att göra stora investeringar och att vi kan utveckla banken också framöver i framtiden och göra oss bättre. Så bara dela ut och samtidigt investera. Men kanske ofta på en årsstämma så vi fokuserade alltid på ett år, 2016. Eller på ett kvartal när jag gör kvartalsrapporter. Vi borde kanske också titta lite på lite längre sikt. För det handlar inte bara om kvartal eller år, utan det handlar om längre perioder. Jag vill bara påminna er alla, oss alla, att under de senaste 10 åren har vi genererat 2 gånger det egna kapitalet vi hade för 10 år sedan. Det betyder att vi har genererat 35 miljarder euro i kapital. Det berättar något om Nordeas styrka och vad vi står för. Och det är inte bara det att vi har genererat kapital, utan vi har genererat kapital på ett otroligt stabilt och förutsägbart sätt. Stabilitet är ju nyckeln. Att ni vet att vi genererar kapital och vi gör det förutsägbart och stabilt. Och det har vi gjort. Vi är den stabilaste banken på den här fronten när man mäter i Norden och en av de stabilaste i världen. Sen är det inte bara om vinster och stabilitet och kapital, utan det är för ägare gäller det ju att mäta inte bara den absoluta vinsten, utan mäta avkastningen. För avkastningen visar ju hur effektiv vi är på det kapital ni har gett oss. Och det är oftast ganska svårt att göra den förändringen, för att vårt kapital har ju tredubblats under de här senaste 10 åren. Tredubblats. Vi låg på ett kärnkapital ungefär 6% för 10 år sedan och nu är vi på över 18. Men om vi gör en beräkning och antar att vi hade haft alltid den här kapitalnivån under de här 10 åren, så kan ni se i den här bilden hur vi har successivt varje år förbättrat vår avkastning på eget kapital, som då mäter hur vi verkligen förvaltar era pengar. Vi har gjort det år efter år efter år. Och vi har också kunnat göra det i förhållande, förbättra förhållande den riskfria räntan. Förlåt, nu kommer jag inte.
framåt. Eller för det går inte. Jag kanske ännu en sak vill säga. När jag säger avkastning på eget kapital, 11,5%, det är en hygglig avkastning. Kanske var alla överens om det, men hygglig avkastning. Men jag måste också påminna att 11,5% är ändå under medeltalet av stora banker, stora företag på Stockholmsbörsen. Och det betyder ju också att de har mera att visa. De måste kunna också förbättra. Men också med det här vill jag säga att om vi ligger snäppet under medeltalet av andra storbolag, så vill jag också krossa myten om att vi banker har övervinster. Jag vet inte varifrån det kommer. När vi tittar på de här siffrorna och det här fakta, det finns inga övervinster i banksektorn. Det här är en tuff sektor och vi gör oss bästa för att få bästa avkastningen till er. Jag tycker också att vi framöver vill kunna förbättra på den här fronten. För att avsluta så vill jag säga att finansiellt är vi redan en bank i världsklass. Det så gissar jag den siffran. Vi kommer från en stark position. Och jag övertygar att de förändringarna vi nu gör och de förändringar som vi jobbar på kommer vi att bli en bank i världsklass, inte bara vad det gäller den finansiella sidan, utan vi kommer att vara en bank i världsklass vad det gäller kundnöjdhet, aktieägarvärde, regelefterlevnad och medarbetarmiljö. Vi är på rätt väg. Vi kommer att fortsätta det här jobbet och jag vill nu idag tacka er som aktieägare för gångna året och jag hoppas att jag ser alla här om ett år. Tusen tack! Och på den här bilden så kan ni också se min medrevisor Katarina Eriksson och Peter Sopp som är vår koncernsamordnare. Och med oss här på stämman idag finns också Sofie Nordenborg som samordnar våra globala revisionsteam. Ja, vårt uppdrag är ju att granska, bedöma och att uttala oss om deras redovisning och förvaltning till er aktieägare på stämman idag. Och när vi gör det så genomför vår revision så gör vi det utifrån internationella revisionsstandards, så kallade ISA-standards och också god revisionssed i Sverige. Och det här med de internationella reglerna innebär då att revisionen i Nordea kan jämföras med revisionen i vilket internationellt företag som helst. Revisionen för 2016 kan delas in i fyra olika delar. Dels avgav vi en översiktlig granskningsrapport för delårsrapporten per juni. Sen har vi granskat den årsredovisning som läggs fram, flera beslut här senare idag. Och vi har uttalat oss om hållbarhetsredovisningen och avgivit en rad olika intyg i olika situationer för Nordea. Revisionen har bedrivits i ungefär 20 länder där Nordea är verksam och ungefär 200 människor från PwC har deltagit i granskningen. Katarina och jag själva har ungefär lagt ner 1300 timmar i den här revisionen. Och när vi genomför vårt arbete så följer vi i stor utsträckning Nordeas egen organisation och struktur för kontroll och riskkontroll och också affärsområden och geografisk spridning. Nordea är en så kallad global systemviktig bank, vilket ställer extra höga krav på redovisningen. Och det är någonting som vi också tar hänsyn till när vi fastställer våra fokusområden. Och det här gör också att internationella regelverk kommer in i spel vid revisionen och också utav driften av Nordea. Man kan dela upp våra fokusområden i revisionen i tre delar. Den första är de här som jag står i de första pinnarna här, kreditrisk och kreditreserveringar, värdering av finansiella instrument till verkligt värde.
viktiga IT-system som supporterar redovisningen, liksom en del poster där det ingår väsentliga bedömningar av posterna. Alla de här har en direkt inverkan på resultaträkningen och på balansräkningen och det. Och målsättningen här är ju att den ska vara fullständigt riktig. Det andra är den näst sista bullen här, bedömningen av att de här tillämpade redovisningsprinciperna sen då på den här redovisningen, att det följer de regler som finns och att det är hög kvalitet i den finansiella rapporteringen så att ni kan jämföra Nordea med andra banker när ni analyserar utfallet av verksamheten. Och det tredje är regelefterlevnad. Och det här är ett område som koncernchefen berörde och där vi ser att ribban höjs. Och det gäller ju regler som berör vår revision också, till exempel kapitaltäckning. Särskilda krav som rests och som ökar vad gäller internrevision, internkontroll och IT. Om hur banken får bedriva sin verksamhet i förhållande till rådgivning och också i regler som penningtvätt och annat. Och övergripande regler som finns om bankers överlevnadsförmåga överhuvudtaget. Låt oss titta lite närmare då på hur vi arbetar med några av de här områdena lite mer konkret. Jag har tagit med krediter och kreditreserveringar respektive finansiella instrument. När det gäller krediter så testar vi merparten av dem genom att gå igenom Nordeas egna kontroller av sin indata och beräkning och testa det. Och sen gör vi också bedömningar av de antaganden som har gjorts i de här modellerna för kollektiv kreditreservering. Och vi granskar stigprocess även indata. På det sättet så täcker vi in merparten av Nordeas krediter granskningen. Men vi går också in och prövar en del områden individuellt. Och då tittar vi speciellt på väsentliga exponeringar. Ett område som har varit i fokus i år är shipping och offshore-marknaden. Till följd av de tuffa marknadsförhållanden som råder där. Och vi delar Nordeas uppfattning som framgår i årsredovisningen att Nordeas portfölj inom det här området är väl diversifierad och är fokuserad på stora och finansiellt stabila aktörer. När vi då så väl har granskat krediterna generellt och individuellt från större så går vi också in och särskilt granska dokumentationen, vilket är ett viktigt krav att man ska kunna komma in efteråt och granska och förstå hur man har ställt till olika saker och att den dokumentationen är i enlighet med deras egna riktlinjer. Mycket av arbetet när det gäller krediter sker i koordination med bankens funktion för internrevision. Avsättningarna för kreditförluster ökade med 5% i euro och Nordea har nu en kreditförlustrelation som uppgår till 15 punkter mot 14 förra året. Och jag vill avslutningsvis också notera när det gäller krediter att banken under 2016 ytterligare har stärkt organisationen för kredithantering inom den så kallade första försvarslinjen, det vill säga affärssidan, vilket vi ser med stor tillfredsställelse på. Och också att ett omfattande förberedelsearbete ingår i Nordea inför de nya redovisningsregler IFRS 9 som träder i kraft från den 1 januari 2018. Och det är ett omfattande arbete, förberedelsearbete som krävs där. När det gäller finansiella instrument som värderas till verkligt värde, de finns i årsredovisningen på not 40, så har vi också här testat effektiviteten av Nordeas egna kontroller avseende priser och modeller. Vi har också med egna dataverktyg kunnat värdera om hela portföljen av så kallade nivå 1-instrument. Alltså instrument där det finns observerbara data. Och när det gäller nivå 2 och 3-instrument, det vill säga där volatilitets- och korrelationstalen är mindre objektiva, så har vi bedömt antagande metoder för det och det gäller framförallt derivatportföljen. Och vi har också testat indata och utfört oberoende värderingar utav ett antal positioner. Det är viktigt med oberoende övervakning på det här området med finansiella transaktioner och det är därför positivt att banken har infört en ännu tydligare metod och rollfördelning mellan första och andra försvarslinjen i kontrollarbetet. Kommer då över till vår granskning av förvaltningen. Jag har ju så här långt talat om räkenskaperna. Och på bilden bakom mig här så ser ni ett urval av de områden som vi granskar under vår förvaltningsrevision. Och jag vill särskilt fästa uppmärksamheten på det som ökar krav från tillsynsmyndigheter. Och
Här så är det värt att konstatera att vi tycker att de ökade krav som ställs på banker och Nordea som systemviktig bank, att Nordea väl möter upp mot de ökade kraven. Och området förtroende och ansvar utgör ju också en av Nordeas sju strategiska prioriteringar som man beskriver i årsredovisningen och med ett ambitiöst mål att bli som heter bäst på regelefterlevnad. Vi konstaterar att bolaget har trappat upp satsningarna för att säkerställa regelefterlevnad och en stark kultur. Särskilt fokus läggs på att förbättra bankens standarder, processer och resurser för regelefterlevnad inom det så kallade Financial Crime Change-programmet. Och också som koncernchefen var inne på att det har bildats en Business Ethical Value Committee med uppgift att kontrollera att Nordea bedriver sin verksamhet på ett ansvarsfullt sätt och i enlighet med de värderingar och etiska standarder som har fastställts. Vi konstaterar vidare att Group Compliance har fått ökade resurser och höjd kompetensnivå och att man där numera rapporterar inom Group Compliance direkt till styrelsen och fortsätter och även liksom tidigare till bankens revisionsutskott. Inom ramen för intern kontroll över finansiell rapportering där reglerna också blir tuffare så har Nordea stärkt under året övervakning av kvaliteten på den finansiella delfinansrapporteringen och också uppföljningen av eventuella avvikelser. Det pågår också ett arbete med att vidareutveckla program och processer och metoder inom internrevision inklusive kompetensförstärkning inom det området. Så vi tycker att inom det här området, där ribban höjs hela tiden, så genomförs det mycket bra saker inom Nordea. Och även om ingen ska tro att det här är förändringar som sker i en handvändning. Ja, allt det här som vi då går igenom och granskar, det rapporterar vi naturligtvis också till Nordea och det gör vi på olika nivåer. Vi rapporterar löpande till de olika affärsområdena till ledningen och kvartalsvis till vår audit committee och halvårsvis till styrelsen. Och vi anser att våra synpunkter som vi för fram, de tas emot på ett allvarsamt och seriöst och konstruktivt sätt och att man vidtar åtgärder för att stärka kvaliteten i redovisningen baserat på det vi för fram. Som revisorer är vi ålagda att kontinuerligt pröva vår opartiskhet och självständighet och vi har avgivit en oberoende försäkran i februari 2017 där vi konstaterar att PwC och revisionsteamet är opartiska och självständiga i den omfattning som följer av tillämpliga regelverk och att det därmed inte har förelegat något hinder för fullgörandet av vårt revisionsuppdrag. Då kommer vi in på revisionsberättelsen och då har ni sett att den är ny i sin utformning för i år. Den är betydligt längre än tidigare och revisionsberättelsen från och med 2017 är också individuellt utformad till skillnad från tidigare när vi hade standardiserade revisionsberättelser. Den är längre och det kanske mest väsentliga förändringen är att revisionsberättelsen nu för tiden innehåller vad revisorn tycker är särskilt betydelsefulla områden. Och ni ser på bilden här vilka de är. Jag har kommenterat en hel del av dem. Och när jag säger att det här är särskilt betydelsefulla områden så ska det inte tas som ett uttryck att vi är speciellt oroliga för de här områdena utan det är områden som är viktiga inför det att vi gör vår revision beroende på väsentlighet och materialitet för Nordea. Slutsatsen på revisionen är att vi tillstyrker att årsstämman fastställer resultat och balansräkningarna för moderbolaget och koncernen. Och att vi tillstyrker också att årsstämman disponerar vinsten enligt förslaget till förvaltningsberättelsen och beviljar styrelsens ledamöter och den verkställande direktören ansvarsfrihet för räkenskapsåret. Tack för ordförande. Tack så mycket. Och aktieägarna kommer nu att få ställa frågor och först vill jag lämna några praktiska anvisningar. Rätt att ställa frågor och framföra synpunkter har endast aktieägarna och deras ombud biträden, inte övriga närvarande på stämman. För att möjliggöra en kontroll av det här samtalsprotokollet så ber jag att ni som yttrar er talar om vad ni heter och vem ni företräder. Förutom talarstolarna på podiet så finns det ytterligare mikrofoner i lokalen som hålls tillgängliga av våra värdar och värdinnor. Och då lämnar jag ordet fritt för frågor. Varsågod, där.
representerar Folksam med ett dotterbolag. För våra kunder är det viktigt att de företag vi investerar i tar ansvar för hållbarhet, alltså miljö och klimat, mänskliga rättigheter, och att de arbetar mot korruption. En viktig del i hållbarhetsarbetet är att sätta upp tydliga mål. Och här har styrelse och ledning en stor roll när det gäller att ange riktning och fokus på relevanta hållbarhetsområden. Ett bra sätt är även att koppla hållbarhetsmålen till den rörliga delen av den anställdas ersättning. Och min fråga är om det gör det här idag och om det inte sker idag, om det skulle kunna ske i framtiden. Tack. Svaret är att vi gör inte det idag, men jag ser inte det omöjligt att göra det i framtiden, för att vad vi jobbar speciellt just nu, alltså det som är de här nya målsättningarna vi har satt för 2017, är ju då mycket mer gediget gå in på mera ett klart sätt att hur vi mäter hållbarhet, så vi kan ha tydliga målsättningar både på koncernnivå och sen också i affärsområden, så att före man kan koppla en kompensering eller en icke-kompensering till de här frågorna, som man också har rätt sätt att mäta det jobbar med på. Så jag ser det inte omöjligt, tvärtom, jag tror det kanske möjligt över tiden att komma till det, både på en övrig men också kanske på en affärsnivå eller personlig nivå, att vi kan göra det, men vi jobbar på det, men inte nu. Tack för det, och en fråga där Sten pratar också. Med ett så kallat kärnbanksystem. Och det heter Temenos, det är från en schweizisk firma som har det landet också, och den har funnits 1993. Och det här, kära stämningsdagen, det är ett jätteprojekt. Det är ett av de allra största projekt, eller investeringsprojekt vi har gjort faktiskt i det här landet. Så själva storleken gör att det finns anledning att fokusera på det, men det är inte det som är det viktiga. På förra årets stämma så frågade jag om det här projektet. Det gjorde jag mot bakgrund av det tidigare projektet, stora IT-projekt som ni har genomfört här. Det havererade 2012 och hade pågått i många år då, och också en del av den tidens förändringsarbete. Och det ledde till en förlust på 3,5 miljarder kronor, eller så det skulle vara bättre att säga kanske 350 miljoner euro. Och den här frågan ska jag då ställa, den fick ett svar av styrelseordförande som sa att allting är förenat med risk, och att sen ganska raljant så konstaterade att det hade inte känts så tungt om jag hade sagt siffran i euro istället för kronor. Och då skattade ni alla så gott. Så att, nu kommer jag göra ett nytt försök att ställa samma fråga. Och nu har det gått ett år. Projektet har ju satt sig och fått sina former och kommit igång. Och för er som är intresserade så finns det faktiskt en väldigt bra beskrivning av Core Banking Platform. Så googla på Core Banking Platform så får ni mycket kött på de här benen. Och det finns en projektplan här på hög nivå, och det finns också kostnader angivna. Och jag får säga att de är gjorda, så det är 700 miljoner euro som redovisas där. Och den riskanalys finns inte mer, men däremot alla de vinster som vi kommer att hämta hem och hur bra allting kommer att bli. Och i årsredovisningen, och även i ditt framförande här, så får vi veta. I årsredovisningen skriver koncernchefen att så här: att ett viktigt steg togs i början av juni när vi lanserade den första tjänsten på kärnbankplattformen. Mindre än 6 månader efter det att modellbanken installerats.
Under det kommande året blir fler nya lanseringar på kärnkraftsplattformen och betalningsplattformen. Det låter ju tryggt och bra, eller hur? Men då kan man komma ihåg, om man tittar på den här projektplanen, så är det här endast en bråkdel, skulle jag säga. Det är precis som koncernchefen påpekade här. Det här ska alltså rullas ut i fyra länder, alla tjänster. Och det vi har passerat, det är alltså insättningar i Finland, som är en väldigt liten del av det här projektet. Och så det man är ju lite intresserad av, eller man blir, jag är väldigt intresserad av fortsättningen. Och då tycker jag man kan konstatera att det här projektet är nyckeln till förändringsarbetet. Skulle det här projektet, Gud förbjud, haverera, då kommer det att ha en oerhörd konsekvens för den här förbanken. Och det är ju inte bara om det här havererar, utan Temenos till exempel skulle försvinna. Det är ju samma sak där. Så vi har lagt ganska många väldigt ömtåliga ägg i samma, skulle jag säga med min erfarenhet från inflytande, ganska dräktiga korg. Och då så kommer jag slutligen rösta ut, det blir inte längre så här, till frågorna. Och den första då, det är att kommer det här utvecklingen av Core Banking Platform att redovisas separat i, på något sätt i årsredovisningen framöver. Mer än den här korta meningen som vi hade i år. Nummer två. Hur ser progressen ut idag? Finns det någon som kan säga det? Finns det, för i projektplanen så finns det flera milstolpar som redan nu borde placerats. Är det gjort? Kan vi följa projektet plan? Och nummer tre då, som jag egentligen ställer till revisorn, eller revisorn, Peter Clemensson. Ja, vi fick höra att ni följer IT-systemen, men det är bara de som är som handlar om redovisning av finansiell rapportering. Inget speciellt om det här projektet. Så frågan är om ni följer det, och i så fall om ni har vilken speciell kompetens ni har att följa det här typen av projekt. För att vi fick väldigt mycket kött på benen om kredit och kreditredovisning och finansiella instrument som ni gör där. Men ingenting om det här projektet eller om IT. Så det är mina tre frågor. Och slutligen till er som sitter här, så tror jag att det skulle vara bra om ni visade mer intresse för det här projektet än vad som var fallet förra gången. Så ni skrattar då. Gör inte det en gång till. Tack! Först och främst ska jag säga att vi tar naturligtvis det här projektet som är största allvar, och det är inte ett IT-projekt, utan det är verkligen ett projekt att transformera banken. Jag tror ofta att IT-projekt går fel för att man tror att det är IT och låter IT köpa det. Utan det här är ett projekt var hela ledningen och hela organisationen har engagerat sig att verkligen kunna leverera. Det är det första. Det andra är det att det gäller, bankerna brukar inte ha den kompetensen att göra det här. Och vi under de här senaste tre åren har vi verkligen tagit in kompetens som banken aldrig haft tidigare. Så det är inte att ge det här projektet till någon utomstående leverantör, utan vi ser till att i varje fas som vi kör det här så har vi mer än hälften av personerna som är engagerade i våra egna och oftast experter som har då kommit in utifrån. Jag kan nämna ett exempel, att det är en bank, stor global, eller inte global, men stor bank av vår storlek som har gjort det här. Den heter Commonwealth Bank of Australia. De har gjort det här framgångsrikt och har levererat verkligen vad de lovar. De personerna, mycket personerna som gjorde det här projektet, jobbar för Nordea. Så vi har tagit in verkligt expertis. Va? Författare till den här skriften också. Och så det här är på det, för vi förstår väl att ofta de här transformeringsprogrammen eller processerna lyckas inte för att man inte tar det på det här sättet. Vi kommer att redovisa det här. Vi redovisar det här framöver, tror jag, nästan kvartalvis när vi gör kvartalsrapporterna, så kommer vi berätta mycket mer hur projektet går vidare. Jag kan också säga till den andra frågan att projektet går enligt plan. Nu när jag säger enligt plan så det kan kasta veckor, men det kastar inte månader. Det viktiga också som jag kan säga är att vi har tagit också disciplinen att se till att det här projektet
tas i styrelsen två gånger i året, och inte bara för att vi gör hela tiden uppföljning på styrelsen till styrelsen, men vi har ett beslut om hela projektet två gånger i året. Så vi går igenom hela projektet från början till slut två gånger i året. Så det är inte så att vi vaknar efter tre år och tittar på nytt, utan vi gör det verkligen hela tiden som vi kan. Så det här är ett stort, och det är inte utan risk, det förstår vi väl, och därför har vi tagit den här approachen att hur vi driver det. Jag är ganska övertygad att hur det har gått hittills, det har gått enligt plan och vi har kommit långt. Och det är helt rätt vad man säger, det är att det som har gjorts hittills, vi har testat det, och den stora leveranserna börjar nu efter sommaren. Och då kommer vi att berätta mer. Och när det börjar att hända, som jag sa, land efter land, service efter service, så kommer vi att se. Och när vi gör det här, därför gör vi det land efter land, service efter service, så vi lär oss när vi gör det här. Och ofta gör man de här projekten att man gör en otroligt mycket jobb, och så trycker man på en knapp och ingenting händer. Det här gör vi inte, utan när vi kör det här vidare så lär vi oss i varje skede. Och det gör mig ganska övertygad att det här, vi är på, inte bara rätt väg, utan jag är ganska stolt att vi har kommit så här långt, och jag kommer att fortsätta. Största risken jag hade skulle vi ha om vi inte skulle göra det här, skulle jag säga. Jag har en fråga till Rydelsen också. Jag kan kommentera vad jag har tillgått dig. Det skulle vara väldigt glädjande, jag skulle också bli jättestolt om vi verkligen kommer ihåg på tid och plan. Så titta på det, det ska vi göra. Ja, de frågor som riktades till mig var om vi följer det här, och det gör vi. Vi följer några olika aspekter. En aspekt är att vi följer hur det här redovisas, hur det kostnadsförs respektive aktiveras, som det heter, i räkenskaperna. Sen följer vi på det sättet att vi är med och lämnar våra synpunkter inför det, att delar i det här projektet tas i bruk, där vi lämnar våra synpunkter på god intern kontroll, så att det kommer in i systemet redan från början och inte att det kommer komma in efteråt. Så att, och sen var det en fråga för att vi har experter som följer det här. Den som är ansvarig för IT-revision på PwC, det är en svensk som är fullt ut verksam i London och som enbart arbetar med säkerhets- och IT-frågor här också. Så att vi har specialistkompetens inkopplad på det sättet. Tack så mycket för svaret. Och då får vi nästa år se den här i årsredovisningen. Jag har just lite före planen. Tack så mycket. Tack. Ja, hej, här är det stämma och älskade Nordea. Det är en väldigt svår tid vi lever i, och vi är alla varnade för att vi kan märka krig. Och då är det väldigt viktigt att ha säkerhetskonceptuellt arbete. För det är ju inte bara vinst som vi aktieägare vill ha, eller hur? Framförallt vi vill att det ska inte vara krig. Och då har jag inte sett så mycket i handlingarna att det finns någon strategi och arbete med det inom Nordea. Och här har jag med mig lite konceptuell möjlighet hur vi skulle kunna utveckla det. Jag skulle jättegärna också komma in och hjälpa till. Så jag är civilekonom från Stockholms universitet, men jag är också från två länder, både från Sverige och från Lettland. Och jag ville lägga fram lite stor stack också till Nordea att vi i Lettland kunde köpa ett gård för lettiska sällskapet. Det var den enda banken som hjälpte till faktiskt. Så det var helt kärt och underbart. Men dessvärre så anser vi att i Lettland kriget redan pågår. Och det är genom finanssystemet som det har krypit in. Och det är väldigt viktigt att, för jag är också specialist inom radioaktivitet och atomkrigssystem. Och här framför vi
till årsstämman beroende på krigsläget. För 1 miljon människor redan har lämnat Lettland på grund av att det finns inga jobb där. Och när du, Kasper von Koskol, säger att det är helt ny bandupplevelse som vi har fått, så har vi fått verkligen helt ny bandupplevelse. För man kan inte leva längre utan bankkort, för pengarna har digitaliserats. Och bankerna har fått enorm makt över människorna. För om man inte har bankkortet på landsbygden så dör man bara, eller får man åka iväg. Och landsbygden har verkligen förfallit. Och, men för att återgå till krigstemat, så Östersjöregionen befinner sig ju redan i kalla kärnvapenkriget. För vi har redan följden att Östersjön är världens mest radioaktiva hav. Och vi, här byggs upp existentiella processer inom atomindustrin som slutförvaret. Och atomkrigssystem stödjer sig i finansiella marknader, inklusive Nordea Bank AB. För Nordea Bank AB har ju också gett lån till Rolls-Royce, som har varit del i joint venture i England som skapar nuclear armed submarines, ubåtar. Men ni har rättat till det, och nu är det bara indirekt som kärnvapenfinansiering pågår. Men vi som aktieägare har ju också sett att styrelsen har sopat Nordea-båden med rätt ohederliga spelregler. Och vi är inte säkra helt att det inte är i offshore som de här kunderna har hamnat. Och så vi skulle gärna senare vilja höra lite om det, alltså apropå kärnvapen, hur Nordea håller på med det. Och sen nästa två är ju då apropå Östersjöregionens urfolk, som har faktiskt väldigt vag skit här i regionen. Och vi var ju väldigt lyckliga att vi började bygga upp urfolkskapellet i Lettland, men det gick inte, för urfolk har ju gåvoekonomi och där får man inte bankkort. Så just nu så ligger vår älskade kapell i Lettland till försäljning. Och det finns inte ett enda urfolkskapell i hela Östersjöregionen. Så det vore väldigt viktigt att Nordea tar in det i sin policy. För jag tror inte att aktieägare skulle vilja att det finns ingen religionsfrihet i Östersjöregionen. Och kanske en del av vinsten skulle kunna läggas på urfolkskapeller. För 1000 år sedan så fanns det inga kristna här. Alla hade andra gudar som man tillbad sig till. Men nu finns det inte ett enda kapell i hela regionen. Sen, men som sagt, det värsta är ju verkligen det här med bankens regtech, som det finns också video som du pratar om. Att reglerna har ju väldigt robust samhälle, som du sa, Kasper. Och finansiell stabilitet för bankerna har skapats, men inte för urfolk och medborgare. Och vi har ju inte glömt att självaste Nordea skapades av att ta över postgir. Och därmed också likvidera svenska staten till stor del. Så vi måste verkligen börja tänka lite mer konceptuellt här. För att säkerhetsarbeten ska bedrivas på alla plan. Och att det inte blir någon vinstvansinne som vi skapar här, som förstör oss själva. Och sen, för vi har ju faktiskt lagar nu som förmedlas av Mussolinis Unipreuk. Det är faktiskt sant. Det är unification lagar över hela världen som skapades i Rom innan andra världskriget. Och Unipreuk är nu ansvarig myndighet. Kan du ställa frågorna? Ja, men jag har två till.
Jag behöver inte alla svara. Du kan svara på alla kanske. Men så väldigt viktigt att Nordea inte blir också en rasistisk bolag. För det är det vi har upplevt att beroende på att pengaskapandet föreligger hos centralbankerna som kontrolleras av Bank of International Settlements, BIS.org, som i sin tur kontrolleras av familjerna Rocha, Rockefeller och Soros, som är judar, så har centralbanken sållat enligt ras för den globala pengaflödeskontrollen och finns enbart hos det utvalda folket. Då måste jag be dig formulera frågorna så att vd kan få chansen att svara på dem. Och även svenska kronor är en dollarvaluta som inte vi kontrollerar och skapar. Vilket är vår rätt. Vilket är rätt att skapa pengar själva. Och sen är ju centralbanken dessutom en bedragare som skapar 24 gånger mer pengar för varje skuldavtal som Nordea kund tar. Och skuldsedlarna som egentligen känner att skuld, vi får inte tillbaka, så att de jobbar där och drar vinsterna till centralbankerna. Som kan bli, för 30 000 kan det bli miljontals på några år. Och det är därmed medskyldigt till att vi blir, ställa frågan. Att det blir lite grej att vi inte får de här vinsterna från centralbanken. Bra, då kan vi. Den första frågan är svarade den där kärnvapen. Att vi inte involverade och finansierar inte kärnvapen. Vi har just nu en policyinventering som vi gör på alla våra policies och vår vapenpolicy är som vi går igenom. Kärnvapen har vi alltid haft. Kärnvapen eller relaterat till kärnvapen finansierar vi inte. Det var en mycket konkret fråga som du hade och den här policyn som vi nu på allvar både hålla investering och finansiering som går nu igenom mycket noggrant och vapenpolicy är naturligtvis en av det vi har ju leverantörer i Norden och vi går mycket noga genom vad och hur vi kommer att agera där och vi kommer att ha en dokumentera under det här året. Och det är en del av vår hållbarhetspolicy som vi har gått igenom. Okej, utfolksfrågan kanske också. Jag tror inte jag förstod den frågan. Om det finns någon möjlighet för urfolk att finansiera sina projekt? Jag tror att så som vi vi naturligtvis är för jämställdhet, vi har inte, vi behandlar alla våra kunder, alla våra möjliga intressenter på samma sätt och det är viktigt att vi har både hållbar och en fair treatment av alla. Men när man har boekonomi så kan man ju inte bli kanske bra lånetagare och kan inte lyckas kanske betala tillbaka så bra. Så det finns ingen rättvisa där. Financial inclusion är ett område vi kommer också att jobba med, hur vi kommer att jobba med alltså inkluderande, finansiell inkludering av människor som har mindre. Det är också ett projekt som jag tror att jag kanske har nämnt också i vår hållbarhets. Det är något sånt som naturligtvis inte är där idag, men det är över tiden så är något sånt som vi och andra banker, tror jag också med min forskning, kommer att forska och se vad vi kan göra. Men just nu så det är en faktor i hela hållbarhets. Ja, i Baltikum blockerar man kort väldigt fort. Här i Sverige så har man 10 000 gräns som man har för levnaden varje månad. Men i Lettland finns ingenting. Man blockerar kort och folk bara har inga medel. Så det måste vi kanske också tacka för frågorna. Ja, tack så mycket. Och sen har jag två frågor till. Så, Nordea har inte bidragit. Jag tror att vi ska lämna över till er. Det är väldigt viktigt tror jag. Genom Nordea har pengar flyttats för kriget i Ukraina och där södra Ukraina officiellt nu proklamerats som Israel vid projektet som heter Nya Jerusalem. Nu förstår jag inte frågan. Och det är en ockupationssätt som pågår. Ursäkta, jag förstod inte frågan. Kan du få det? Alltså, har ni koll på vilket sätt Nordea penningflöden går till Ukraina för att finansiera massmord där? För det här pågår ett ockupationsprojekt som heter Nya Israel. Okej, tack så mycket. Och sen har jag ett förslag. För Nordea bolagsstämma ska idag anta beslut att omorganisera aktiebolaget till en stiftelse som ska verka för att skydda livet i Östersjöregionen. Processen för omorganisation kan bestämmas till nästa bolagsstämma och jag erbjuder mig att stödja ledningen av denna organisation.
så att Visp.org, Bank of International Settlements kontrollerade familjer där också, Rockefeller och Soros, ska, som alltid själva har stiftelse och deltar inte i några aktiebolag. Okay. Så att kan lära tack så mycket för de frågorna. Vi får nog gå vidare i frågestunden. Tack. Och så ska jag lämna in det här. Finns det några ytterligare frågor? Tack. Tack. Varsågod. Tack. Sagt så vill jag ändå ta upp några frågor om regelefterlevnaden. Det står en del om det i årsredovisningen. Vi läser också om att ni ser själva på allvaret i bristerna. Och det står om åtgärder och du har beskrivit det här idag. Årsstämman. Detta till trots tycks vi inte hindra att vi 2016 så läser jag också i beslutet att Finansinspektionen har slagit larm om penningtvätt. Och ärendet har överlämnats till polisen i Danmark. Även Finansinspektionen i Finland har varit på gång och bötfällt Nordea ett mindre ärende. Mina frågor eller min fråga är, vad är det för bakomliggande historiska faktorer som gör att Nordea inte har hållit löftet? Har frågorna ignorerats? Har de berott på inkompetens och dåligt ledarskap? Hade Nordea kunnat undvika Panama-skandalen och att hamna i strid med penningtvättsdirektivet? Nej, jag kan vara inte nöjd med det som det jag har sagt tidigare precis. Jag behöver inte upprepa det, men det är många av de här frågorna som kan stå fram. Vi hade det sig svenska, en svensk bot eller en dansk bot eller i Finland. Gäller det verkligen samma sak? Det är ju samma tidsperiod, samma sak, så det är inte många olika utan det är bara samma. Och det här är mycket då av det, om man säger så, kanske bristande processer som inte har satts på plats och vi har inte kunnat leva upp till som vi då har jobbat otroligt hårt med. Men frågan som man ofta glömmer, eller sådana fakta som man glömmer, att det här är ett område där hela branschen har stora utmaningar. För det här är ett regelverk som har kommit på plats ganska sent. Och den har kommit sent och den har kommit på ett mycket komplext sätt. Jag tror att jag svarade på kort sätt så att för först förstod vi inte kanske hur stort det här var och allvaret på det här. Nu tänker jag tala om hela branschen. Och sen när vi en gång tog i turen förstod vi inte komplexiteten. För komplexiteten är enorm som vi har att göra med. Vi har 11 miljoner kunder som i princip alla ska kunna. Vi ska ha 36 parametrar per kund som ska alla den där dokumenteras. Allt det här kommer plats mer eller mindre på nolltid och därför har hela branschen haft kommer ändå att ha i de närmare åren en stor utmaning på den här sidan. För det är bara ett enormt uppgift som har givits av myndigheterna till banken. Så det här förklarar kanske de utmaningarna som vi och andra banker har haft på den här. Men nu jobbar vi mycket hårt och vi är mycket på det sättet övertygade att vi är på, nu under 16 och nu 17 så ligger vi mycket, mycket starkare på det här. Men det är en ändring som har skett i hela sektorn som vi alla nu lever upp på. Så att jag är ganska klar på det att vi kommer att vara mycket, mycket robustare på det här redan idag men också framöver kommer att jobba på det. Kommer aktieägarna att kunna ta del av uppföljningar vad gäller regelefterlevnaden? Kommer aktieägarna att kunna ta del av vad som händer gällande regelefterlevnaden i era framsteg? Absolut. Vi har ju gett ganska mycket också bara ren statistik
vad det gäller de satsningarna som vi har gjort. Jag kan bara ta ett exempel på, till exempel när vi följer transaktionsföljning, transaction monitoring som vi kallar, så vi branschen, men vi, om jag tar Nordea som ett exempel, kanske hade ungefär 200-300 personer som jobbar med det här. Idag har vi 1400 personer som bara jobbar med det här. Och Financial Crime Change Program som jag hade beskrivit har gått från 0 till 200 personer. De här satsningarna är enorma. Det var en analys i USA som säger att amerikanska bankerna idag använder mera pengar på det här än hela årsbudgeten på FDI. Så att, den här underskattas, det här projektet som säger som hela finanssektorn har tagit på sig. Nu tror jag att den stora utmaningen blir det att vi nu börjar kontrollera penningflödesmönstren på ett helt annat sätt som tidigare, som lagen då säger. Men myndigheterna har inte nu resurser att följa upp då när vi hittar verkliga där möjliga brott som sker. Myndigheterna har inte några mera resurser. Så att jag tror att man inte har talat om det här tillräckligt för vad det verkligen gäller. Satsningarna, som jag sa, enorma de här. Siffrorna som jag sa på personalsidan är bara en liten del av det vad vi gör. I årsredovisningen står det att vissa utredningar pågår fortfarande och det kan inte uteslutas att dessa kan komma att leda till kritik eller sanktioner. Vilka potentiella belopp talar vi om? Jag ska inte spekulera för att det är öppet och det är, som jag sa, det gäller mycket. Samma perioder, samma historia, bara i olika länder, så att jag på det sättet, det vad vi har gjort har adresserat de här frågorna som nu kommer. Men det kommer alltid naturligtvis med 2-3 års delay. Några frågor om osäkra lån. Vi är ju på en bankstämma, kanske kan vara på plats. Danmark sticker ut i årsredovisningen under avsnittet osäkra lån för företag. Nästan halva stocken av Nordeas osäkra lån svarar Danmark på, främst inom dagligvaror. Även bland privatkunder i Danmark i topp när det gäller lånefordringar. Samtidigt har Nordea tappat 25 000 kunder i Danmark. Vad ligger bakom de här rubrikerna? Är situationen i Danmark allvarlig? Vår kreditkvalitet, som jag har nämnt, är mycket robust. Inte bara i Norden eller i banken generellt, men också i Danmark. Det är lite olika provisioneringsprinciper vi använder i olika länderna, så det reflekterar inte på det sättet kvaliteten. Vi har en mycket robust kreditkvalitet i Danmark just på den här sidan. Också det som vi naturligtvis inte är nöjda, jag är inte nöjd att tappa en enda kund, men i Danmark är det klart också har varit kanske mer en kundnöjdhetsfråga, också en strategisk fråga, lite hur vi positionerar oss och hur vi väljer de områden var vi vill agera, då tappar man också kunden, så den kombinationen, det har ingenting att göra med kredit. Slutligen, några frågor om den så kallade digitala paradoxen. SKI, Svensk kundnöjdhetsindex, mäter sedan 1989 kundnöjdhet inom bank och finans. Det är ingen munter läsning för storbankerna, allra minst för Nordea som ligger i botten träffande kundnöjdhet. Och det är här den digitala paradoxen kommer in. Ju högre digital utveckling, desto längre bort förpassas kunderna. Och det är väl det som ger utslag i enkäter om förtroende och kundnöjdhet. Hur, du har varit inne på det tidigare, men jag vill ändå ställa frågan hur ni tar er an det här problemet. Hur du överhuvudtaget att påverka eftersom det går mot en högt digitaliserad verksamhet i alla sektorer. Samtidigt som kunderna tycker att de känner sig glömda och förpassade till källan. Jag tror att det gäller, jag sa ju, att det gäller att få eller balansen mellan digitaliseringen och personliga rådgivning och service rätt. En del av kundnöjheten, eller den sämre kundnöjheten, är också det att vi inte har tillräckligt bra digitala
verktyg. Många av våra kunder vill ha bättre digitala verktyg och vill endast ha att göra med oss med som digital. Kundnöjdheten är inte bara den så kallade fysiska sidan. Och vad vi jobbar på är på båda fronterna. Vi jobbar på att få bättre digitala verktyg mot kunderna, bättre digitala verktyg internt så att våra medarbetare som jobbar med kunder får mer tid att använda för kunden. Så jag ser det verkligen